Kära vänner, jag heter Pekka Reinikainen. Jag har jobbat på hälsocentralen och sjukhus i 40 år och sysslar nästan dagligen med infektionssjukdomar. Jag har studerat medicin i Frankrike och där fick man ta del i en kurs av tropisk medicin, så jag känner lite också om det där området. Och det är väldigt nyttigt idag när vi vet att under de här sista 10 åren 75% av nya sjukdomar som har uppstått har kommit från djur. De heter zoonoser. Det betyder att de är sjukdomar som hoppar från djur till människor. Och här med den här coronaepidemin eller coronapandemin, det är fråga om just en sådan sjukdom som har hoppat från djur, flädermöss, via ett annat djur till människan. Det finns hundratals sådana virus som kan göra samma sak, alltså hoppa från djur till människor. Och faran ökar hela tiden. Det här är bara ett exempel av det som eventuellt kan hända. Och det här beror på det att människorna flyger runt om i världen. Vi kan vara idag i USA, imorgon i Europa och i övermorgon i Kina, och vi träffar människor, virus sprider och vi sysslar med djur mer än någonsin. Och särskilt i Fjärran Östern, de sysslar med alla djur och de äter alla djur och det där är farligt. I det här sammanhanget är det väldigt intressant att komma ihåg att Bibeln förbjuder att röra vid döda flädermöss eller äta dem. Alltså mycket fina regler som varnar oss från den här faran. Coronavirusar det finns massor av. Att om du simmar på sommaren i en sjö och får lite vatten i munnen, du får miljontals coronavirusar i munnen, men det är helt ofarligt därför att det är bara 7 olika coronavirusar som orsakar sjukdom hos människan. 4 av dem är ofarliga, sådana vanliga snuvor eller magproblem som alla har haft. Nämligen 20% av alla sådana lindriga infektioner är orsakade av coronavirusar. Men sen finns det dessa 3 som är farliga: SARS, som var 2003-2004, MERS, en kamelsjukdom, och sen den här pandemin covid-19. Och varför har Gud skapat virusar? De är väldigt nyttiga och utan virusar vi kunde inte överleva, därför att virus kontrollerar bakterier och hindrar dem att öka för mycket. Om vi inte hade virus så skulle alla sjön bli sådär sådär grön gröt på sommaren. Alltså virus, de är väldigt viktiga för oss och hela ekosystemet. Om en människa har 37 miljarder celler, varje människa har minst 100 miljarder virusar, så vi lever tillsammans med dem, och en mutation kan orsaka att något virus blir farlig. Och det är just det som har hänt, att coronavirusar har muterat hos flädermöss, hoppa över till på någon djurtorg i Kina till någon annan djur. Man diskuterar vilket djur det var. Och sen hoppa över till människan. Det kommer från naturen, och som jag sa, det finns hundratals sådana möjligheter hela tiden. Och det händer också sådana saker i världen hela tiden. Och det här är en varning. Och vad ska vi nu göra när nästan hela världen är stängd? I Europa vi har haft 25 miljoner fall och 560 000 har dött av viruset. Att det är en väldigt farlig virus och den dödar särskilt riskgruppen, kanske till och med 5% av riskgruppen dör. Och i Finland till exempel, riskgrupp människor, vi har 1 miljon, så det är inte någon liten sak.
vacciner någonsin. Det är det bästa vacciner människan har gjort tills vidare. Varför det? De innehåller, det där vacciner, enbart recept som säger att hur man bygger den där nyckeln som viruset använder för att tränga in i en människans cell och öka där. Det är nämligen så att på viruskapseln det finns nycklar som de använder att öppna ett dörr i en människocell och sen gå in. Om vi lyckas att producera en sån där superlim som limmas på den där nyckeln så att den inte går till låset, så får vi inte någon sjukdom. Det här är meningen med de här Moderna och Pfizer-vaccinen. Man injicerar nämligen det här receptet hur man bygger den där nyckeln som öppnar människans cell. Man injicerar de där recepten som är omgivna av lite fettdropp. Varför fett? Därför att de är så känsliga, det där mRNA-recept, att skulle det droppas en dropp på bordet så skulle den försvinna inom 2 minuter. Och också inom en cell, enzymer destruerar genast den där recepten. Så man måste sätta den i en liten fettbit. Alltså man injicerar och sen går den där recepten med sin fettbit in i en cell och cellen börjar producera de där virusnycklar och kroppen upptäcker att här kom några främmande nycklar, vi ska producera motkroppar eller lim mot dem, och sen du är vaccinerad och om du möter den där coronaviruset senare, kroppen ser att här kommer de här nycklarna igen och vi har färdigt här motkroppar och lim och vi limmar de där virusen som hotar dig och du blir inte sjuk. Så enkelt är det. Och viruset är helt ofarligt därför att den innehåller ingenting annat. Bara den där recepten hur man bygger den där nyckeln. Man behöver inte vara rädd för narkolepsi därför att narkolepsi, det var problem med Pandemrix-vaccin som var riktat mot svininfluensan. Pandemrix innehöll proteiner från svininfluensaviruset och de där proteiner korsreagerade med vissa proteiner i vissa människors hjärnor som hade en genetisk benägenhet att insjunka i narkolepsi. Alltså en människa i 10 000 vaccinerade insjukna i narkolepsi. Och det var det, man kunde inte veta det. Men man måste också komma ihåg att inte skälla på vaccinet så mycket därför att de där människorna som fick svininfluensa, de fick också narkolepsi därför att där fanns också den där proteinen. Alltså inte var det liksom hela 100% felet hos vaccinen. Och man kan också fråga sig att om nu 20 människor i Finland fick narkolepsi, hade vi inte vaccinerat, det skulle ha varit 200 döda. Att, hur kan du välja? Det finns alltid sådana risker, men inte finns sån risk alls med den här vaccinen. Enbart kontraindikation eller en orsak att inte låta vaccinera sig är en tidigare anafylaktisk chock. Anafylaktisk chock är mycket sällsynt, kanske ett fall i 1,5 miljon. Och det är absolut, du ska inte har du haft en anafylaxis så du ska inte ta vaccinet. Men man vet inte vem får anafylaxis, så man måste sitta där 15 minuter efter vaccineringen, och om du får anafylaxis så du ger 1 eller 2 sprutor av adrenalin så räddar ditt liv, så du ska inte gå hemma genast efter att du har fått vaccinet. Men alla kan vaccineras, det finns inte några kontraindikationer, alla kan ta den där vaccinen utom några sällsynta fall som läkarna kan sen säga, jag ska inte gå i detaljer. Det är väldigt viktigt att låta vaccinera sig därför att man behöver att minst 80% av befolkningen, kanske till och med 90% måste låta vaccinera sig så att vi kan stoppa den här epidemin. Det är mycket viktigt.
Det är kärlek till nästa om du låter vaccinera dig. Det skyddar dig och det skyddar hela befolkningen. Kom ihåg, inte finns det någon fara och inte finns det några främmande ämnen i vaccinen. Bara det där recepten som cellen använder för att producera de där nycklarna. Sen finns det AstraZeneca-vaccinen som är lite mer komplicerad. Det är en liten ubåt, alltså det är en adenovirus som orsakar inte sjukdom. Man sätter den där recepten i form av DNA inne i den där ubåten som är alltså den där adenovirus. Och den där går in i cellen och börjar producera, omvandlas till RNA och börjar producera samma nycklar. Det är inte heller någon fara att den där DNA ska gå in i dina celler därför att den där cellen dör och enzymerna tar hand om den där DNA. Och det är inte någon orsak att vara rädd därför att du får hela tiden främmande DNA i din kropp. Har du lite tarminflammation så de som du äter, om där finns massor av DNA, en del går till din blod. Och varje gång du borstar dina tänder, om du har lite en infektion i tandrotarna, så om du borstar ordentligt dina tänder så marscherar in miljontals bakterier i din blodström. Kroppen tar hand om den. Alltså inte någon fara i virus. Det är väldigt viktigt att låta vaccinera sig. Att vi kan hoppas att vi inte blir av med det där virusfaran. Och där är det också viktigt att hela världen måste låta vaccinera sig, därför att om vi bara vaccinerar människor i Finland så kommer med nästa flyg från Afrika kommer mera virusar. Alltså för det här det behövs att vaccinera minst 5-7 miljarder människor 2 gånger. Och det är mycket stor arbete, det kommer att ta 2 till 3 år. Och det kan man göra om man önskar så, och inte är det så dyrt. Alltså det Astra-vaccin kostar 1,80 euro per ampull, inte är det så dyrt, och det här är inte någon business för AstraZeneca heller, därför att det är nästan välgörenhet att göra den där så billig. Så vaccin, ofarligt, man måste låta vaccinera sig, väldigt viktigt. Vad annat kan vi göra, det är att skydda oss och våra närmaste människor med munskydd. Det är absolut viktigt. Alla kan använda munskydd. Det talas ofta att om du har astma du kan inte använda munskydd. Men just då du måste använda den om du har astma eller någon liknande lungsjukdom. Du måste använda munskydd eller mask. Du tillhör riskgruppen. När de ser att syrehalten i blod minskar, det är inte sant. Man har naturligtvis kollat den här saken, och även om du har lungsjukdom och mask, din syrehalt i bloden sjunker inte. Det är bara en myt. Alla kan använda mask, alla måste använda mask. Och när ska man använda mask? I buss, i tåg, i spårvagn och inne i ett rum där det finns andra människor. Om vi tar till exempel ett möte där 6 människor är i ett stängt rum, inte bra ventilerad, och en bär smitta. De där som sprider sjukdomen, de ser mycket friska ut, de har inte något hosta eller snuva, de där sprider mycket effektivt. Och om de sitter där i det där samma rum, 6 personer utan mask, inom 4 timmar har alla fått corona. Alltså du måste, har du ett möte, ventilera, öppna fönster och dörr. Alla måste använda mask, absolut. Och hellre då i det möte FFP2-mask som skyddar in och ut, alltså 95% undviker att du får smittan från någon annan. Är de dyra? Nej, det är inte dyra. Du kan köpa dem 1 euro per mask, inte det dyra. Man borde nämligen ge till alla i riskgruppen gratis en FFP2-mask. Så det skulle vara det bästa sättet att stoppa den här epidemin, därför att den stänger den där virusen
får inte gå vidare. I Tyskland de är väldigt fiffiga, de har märkt det där och i Tyskland staten ger gratis till alla människor som tillhör riskgruppen. De ger gratis en FFP2-mask till alla, det borde vi också absolut göra. Mask också i butiken om du går på uppköp. Du ska vara i butiken högst 15 minuter, sen gå ut. Därför att om du andas samma luft 15 minuter, risken att få smittan via aerosol är stor. Det är stora droppar som kommer ut om man talar högt eller sjunger. De faller ned på golvet inom 2 meter. Men sen finns det mindre aerosoler som kan vara i luften en längre tid. Det är liksom tobaksrök i rummet så går den runt och där i luften många timmar. Så man måste vädra mycket bra och man borde inte vara inne i samma rum över 15 minuter. Det är väldigt viktigt. Det är också viktigt att tvätta händer. Viruset kan sitta på ytorna även några dagar. Och du ska tvätta dina händer ordentligt. Det betyder att gott med tvål. Tvål är mycket bra och du ska sådär tvätta så lång tid att du kan hinna sjunga Happy birthday to you 2 gånger så det är bra tvättat sen. Hålla distans, inte möta andra människor. I Storbritannien man har förbjudit att ha någon gäst hos sig, högst en person och hellre på gatan. Alltså risken, varje människa är en risk. Det är väldigt viktigt att komma ihåg. Och större risk om människan ser helt frisk ut, som inte hostar, inte har en snuva, de där smittar väldigt effektivt. Och de flesta smittorna sker i hemmen. Är någon sjuk hemma så du måste isolera den där människan i ett rum och öppna vädra där gott och ge mat till tröskeln. Alla ska använda mask hemma och undvika på så sätt att du får inte smittan hemma. Det här är väldigt viktigt därför att de flesta smittorna kommer hemma. Och sen en annan sak är att när det kommer hela tiden människor till landet med flyg och båt, alla borde man testa vid gränsen. Därför att det kan komma från Storbritannien via Tyskland eller via Baltikum eller vad som helst. Och de kan bära hit det där nya typen av virusen som smittar 50-70% effektivare. Och om den sprider sig är det en katastrof. Kom ihåg att om det kommer någon från flygfältet utan att testas, bär smittan, går till tåget, buss, butiken, den smittar en massa människor. Man måste kontrollera dem och ha tvångskarantän. Om vi rekommenderar karantän, det spelar ingen roll, det har ingen effekt alls. Det kommer till Finland till exempel tusentals arbetare som jobbar på bygge från Östeuropa. De stannar inte, alla kan förstå det väl att om de kommer till Finland att jobba, de vill inte sitta 2 veckor i en karantän utan att tjäna pengar, de går direkt till bygge. Och det kommer hela tiden in i landet sånt att ingen kontrollerar dem. Det är öppna dörrar för viruset, det är en katastrof. Myndigheterna kan inte alls behärska den här situationen. Man måste också använda tvång med munskydd. Rekommendation, det spelar ingen roll. Om jag går till spårvagn i Helsingfors, det finns där hur många som helst som inte har mask eller munskydd. Man måste helt enkelt göra så att du får inte gå en spårvagn, buss eller tåg utan mask. Om du går dit och inte har mask, du får betala 1000 euro böter. Om du gör en annan gång, sen är det 1500 euro. Du får inte gå till butiken om du inte har mask. Det måste vara tvång. Människor är bara sådana att det är kanske 80% som är lyhörda, men det är det där 20% som struntar i alla regler. Det enda sättet att få kontroll över dem är böter.
och förbud att gå till buss eller butik utan mask. Så enkelt är det. Människan är bara sådan. Att vaccineringen, mask, distans, tvångsisolering och tvätta händer mycket bra. Det är de enda åtgärder som hjälper till. Och vi måste alltså komma ihåg också att virusar tillhör naturen, det är en del av naturen. Utan virusar, hela ekosystemet skulle sluta fungera. Och de här virusar kan vara farliga om vi sysslar med djur som vi inte borde göra. Det är ganska spännande att Bibeln i Moseböckerna säger mycket noggrant att vilka djur vi ska inte röra när de är döda. Det är mycket aktuella saker. Man måste också tänka och fundera själv och inte tycka att jag är nu så stark och fiffig att jag har ingen fara. Inte det så att även om riskgruppen är i risk, det vill säga i Finland 1 miljon personer, 5% av dem kan riskera döden. Att det finns också yngre människor som har dött, även barn. Det här är inte så farligt för barn, men det finns också barn som har dött av den här sjukdomen. Och många säger att det här är bara en flunsa. Det är inte sant alls att de där som riskgrupperna som blir sjuka, nästan 20% hamnar in på sjukhus. Och det är 2 gånger mera människor än vid influensan. Så det är mycket farligare. Det kan också ha symptom som diarré och magbesvär. 20% av fallen kommer med symptom som magbesvär. Så det är väldigt viktigt att komma ihåg att det där kan vara corona. Och vad lär vi från därifrån? Det är att har du något slags symptom, du ska gå och låta testa dig och testa dig och testa dig. Och sen man måste spåra alla kontakter för att stoppa den här epidemin. Om vi inte gör det, det kommer att vara en mycket, mycket tråkig vår. Och vi kan få den 3:e vågen här. Och myndigheterna skulle också ta lite hårdare åtgärder. Att deras syfte skulle vara att utrota den här virusen från Finland. Någon kan säga att det inte är möjligt. Det är möjligt. Titta på New Zealand. Där är en ung kvinnlig statsminister som har lyckats med fina åtgärder att helt och hållet utrota sjukdomen från Nya Zeeland. Du kan säga att då den är ö. Finland är också en ö. Hit kommer människor mest med flyg och båt. Samma sak. Det är bara att stänga gränsen, kontrollera, tvångskarantän och så vidare, så får vi resultat. Men det här systemet som vi har nu, vi får inte resultat. Det här är en sak som politikerna skulle inte ta hand om. Man borde ha i början satt den där nyrki som president Sauli Niinistö sa, det att opolitisk nyrki, alltså specialister som kan kontrollera det här. Och vi hade i Finland våren 2020 30 specialister som sa det att vad man ska göra att stoppa den där och utrota den där epidemin, men ingen ville lyssna på dem. Att det har varit en katastrof i Finland, det har varit en massiv katastrof i Sverige, så man ser att Finland har hanterat saken bra. Inte har vi hanterat saken bra, därför att vi fick den där andra vågen. Vi har hanterat saken dåligt, men om någon har hanterat saken ännu värre, till exempel som Sverige, så människor tycker att jo, vi har lyckats här i Finland, men vi har inte alls lyckats. De har lyckats i New Zealand, där kan man säga att de har inte något virus, de lever helt normalt där. Att nu är det dags att vara mycket försiktig, tänka på de här sakerna på allvar och följa de här instruktioner mycket konsekvent och noggrant så vi får bättre resultat. Tack att ni orkade höra på det här.